Med Skandias mobilbank är det enkelt och säkert att göra bankärenden. Betala dina räkningar genom att scanna dem med mobilen. Få snabbkoll på ditt saldo utan att logga in. Med funktionen köpbevakning kan du få ett meddelande så fort pengar dras från ditt konto. Du kan öppna eller spärra dina Visakort för olika regioner. Mikrospar peppar dig att hoppa över onödiga utgifter och hjälper dig att lägga undan en slant här och där. Du kan förstås också föra över pengar till dina egna eller andras konton. Allt det här och lite till kan du göra i din mobil. Läs mer om var som helst banking på skandia.se eller ladda ner mobilbanken från App Store eller Google Play.